Avsnittet då om kapitel 2, i kapitel 2, inte om, i kapitel 2, kroppar föremål som är tredimensionella. Och det finns massor av tredimensionella som vi kan nämna, men vi begränsar oss lite. Och som ni ser nu, när man pratar om tredimensionella kroppar, så pratar man om rymdgeometriska kroppar. Alltså, den här är standarddefinition om tredimensionella då, så pratar man rymdgeometri. Så alla lärare som säger rymdgeometri, då pratar de om kroppar. Och det finns, ja, den här är lite svårt att förklara till eleverna. Den här är en kant. Och den här är sidoyta. Alltså den där röda där nere också. Den där nere också. Ah, nej, förlåt. Det är basyta där. Här, alla den här är sidoyta. Och där bak också och fram här. Och det är hörn. Jag skulle förklara lite. När det var tvådimensionell. Här. Så. Den där var sida också. Det kallar ni man. Den här är en sida. Det är en sida också. Jo. Som om det är rektan, om det är. Om det är rektangel så. Den här är bredden. Där är basen. Eller längden. Och den här, många svenskar kallas den också som hörn eller kant. Men om man pratar i tredimensionella då, den här, bara den här som är kant. Så även den här heter kant. Och den här är också kant. Och den här är också kant. Det kan du prata om det som en kant. Sidoyta. Kanske jag kan ta bort den så att ni ser. Sidoytan är den här. Och det andra sidan med. Och därmed. De är sidoytor. Och hörn. Ska ta bort den så att. Hörn bara. När tre kanter träffas, då heter de hörn. Och basyta är bara där nere. Där, förlåt, och där också. Det kan man kalla den som basyta. Okej, ska vi bekanta oss till några av dem? Oops, det blev för mycket. Några av dem. Vad heter den? Kroppar, rymdgeometriska kroppar som ni kommer att studera i den här kursen. Så prisma, så länge ni hittar kvadratiska eller fyrhörningar, sidoytor, rektanglar. Det kan också hända att det är kvadrater. Men så länge sidoytor är rektanglar, då heter en prisma. Och rätt block. Och betyder att basytan är hela tiden rektangel. Så det är speciellt. Om den basytan är rektangel, så är det rätt block. Om det är inte det, då hamnar den i prisma. Kub är ännu mer speciellt. Alla sidoytor är kvadratiska, alla sidor, även basytan, är kvadratiska. Pyramid, så länge du har basyta, det spelar ingen roll vilken basyta är det, men det måste vara spetsiga där uppe. Så även om jag gör här lite förlängt där och så blir det så, då blir det också en pyramid. Men det kan vara kvadratiska, det kan vara triangel. Oh.
Så länge det är spetsiga där och inte rund. Då heter den inte pyramidnummer om det är rund. Så länge månghörning, det finns hörn på dem. Då heter den.